Hörrni, skit i det. Och skit i straffen, det är så här. Det här matchen, det är vi som bestämmer om vi ska vinna den här matchen eller inte. Det är så är det bara. Vi är mycket bättre. Vi är mycket bättre. Men vi måste jobba med hur vi beter oss individuellt alltså. Alltså, när vi spelar på egen plan här, va? Vill ha bollen och om ni är spelbollen, visa med kroppen att jag är här. Vi hjälper varandra på egen plan, va? Det kommer låta som en jävla massa såna här allmänt drabbel nu, men det är det. Upp på tårna, var beredd, här är jag. När Anders får bollen, även bredda ut som ytterback, visa som inneback, så tar han beslutet. Vill han sparka en långt, sparka en långt. Men vi gör inte så här, jag vill inte ha den. Han bestämmer, han kommer inte spela om det inte är tryggt. Det är precis samma sak när vi kommer över från deras plan, Anna. De faller ner, vi ställer upp. Vi får göra precis vad vi vill. Vad gör vi? Så här. Vi håller för fan på att snubbla på bollen flera gånger när vi spelar till varandra. Varför då? De ligger där, de vill bara försvara. Och vi börjar stressa, vi slänger in bollar. Vi slår lösa passningar. Vi vänder långt. Alla är aktiva när vi har bollen. Alla. Alltså vi vill vara ett dominant lag. Om vi ska vara ett dominant lag, då är vi uppe på tårna. Även om det här, vi spelar kort, även om jag är helt fri, han är på tårna. Jag passar till honom distinkt, jag visar igen. Jag är här. Vi skapar osäkerhet i laget. Genom att liksom vara så här. Vi ska få ett ännu större mentalt övertag på. Upp på tårna, visa med hela kroppen. Vi vet att vi letar efter ytor. Varenda gång vi får in bollen i straffområdet är det livsfarligt. Eller? Ja. Alltså om jag har fel får ni bara säga emot. Alltså även här till exempel. Även Björn Inge, Junior, när bollen går ut på högerkant. Även fast ni står bakom, rätt som det så får ni bollen. Då måste ni vara med, fan vad bra. Andra boll, okej, okay, jag är med, här är jag. Pöppet, så vi kan liksom, de kommer inte ens gå på då. Och det blir tryggt och vi får ännu mer så här momentum. Men slappna inte av, slå inte av. Alltså den här matchen, det är bara vi som bestämmer i spelet. Pressar vi dem där uppe lite instället, de bara skickar långt varenda gång. Och våran backlinje vinner allt. Alltså vi kan göra tre mål i andra halvlek. Men det får vara slut på det här att vi slår av och på, upp på tårna, lys lite, ta plats. Jag skiter egentligen vad det blir i match här. Vi ska gå ut och spela ut hela vårt jävla register. Det får vara slut nu på det här lås. Fan jag... Åh! Kom igen! Förstår ni vad jag menar? Yes. Jag vill inte ha att ni ska snubbla på bollen. Jag vill inte ha kladdebollar. Jag vill inte ha att man blir åskådare när man står bakom bollen. Vi har rörelse bakom bollen. Vi har löpningar framför. Vi sätter in bollen ordentligt. Vi passar och vi hjälper varandra. Alla finns där för alla hela tiden. Det spelar ingen roll vad det blir i matchen. Då kommer vi bli bättre och bättre och bättre och bättre. Vi får slut med det här nu. Nu bestämmer vi oss andra halvlek. Det ska bli bästa jävla andra halvlek vi har spelat. För vi är klasser bättre än dem. Okej, okay? Nu höjer vi varandra och så bestämmer vi oss från början. Oavsett hur du startar så bara gluggar vi oss in i den här jävla matchen. Okej? Okay? Yes. Hur bra som är! 30 minuter höjd med personbästa!
Det er ikke så lett å høre hva du sier, Jørgen. Gratulerer med comeback og 3 poeng. Hjertelig.